How do they get like 7,000 points? Is it because of me not taking play? Ralle! Ralle 05 to the 05, what's up? Tjena rallen. E kan vi inte gå på, vi ska ha hästen. Cavalry, it's time for the horse. Oh yeah. Nu får vi ut sabeln, jag vill ha sabeln för fan. Där är sabeln. Jag har ju den för fan. Oh yeah. Fick jag inte en liten generalhatt där med när jag körde fram sabeln? Tror bestämt det, säger det. Hoppa, Legolas. Yeah. Kom igen då. Kallblod, full karriär. Nu kör vi. Gubbar, följ mig. Nu kör vi gubbs. No retreat, no surrender. Vad är de, vad är de, vad är de? Ni kommer ju dö så fett. Kom igen. My little pony. Okej. Kom igen, första sabeldöden. Nej. Jävel, sväng. Yeah. Kom igen upp. Yeah. Woohoo. Kom igen, Legolas! Vi vinner kriget på hästarna! Vi har ramerna! Kom igen! We have lost objective Jag älskar hästen! Vi har dem! Och en till! Kom igen då! Kom igen, Legolas! Yeah! Woohoo! Jag kör bara häst från och med nu! Yay! Tjena, Mr. Perfect! Tompa här! Här måste på hästarna igen! Såg ni den eller? Helvete! Vi snackar vid killing streak! On the horse! Där har vi den! Kör vi! Kommer ni ihåg Legolas eller? Det var ju före Stig H. Bertilsson, vad heter han? Stig H. Johansson! Han var inte ens född när Legolas regerade. Nej, ska inte fickparkera nu. Man kan inte backa hästjäveln. Hur kan de göra att spel man inte kan backa en häst? Nej, kom igen! Ja, det var dåligt. Häst ska ju för fan kunna gå baklänges. Kan vi hoppa här då? Kom igen då! Nej! För fan, autosvänger! Han är rädd. Fan, kan inte snacka skit om Legolas, han är för fan precis ägt 5 personer, eller var det 4 kanske? Jag vet inte, jag blev carried away där. He goes retard mode. Map goes that retard mode. Let's go, it's me, it's Legolas. Let's go, brother! Woohoo! Full power, full endurance. Moving into the battlefield, Legolas going left. He's going right. He jumps over the hill, obstacles, shit! One more, jump, Legolas! No, you bitch! Come on! Let's go! There we go! Get a spanking! Oh, you... Come on! You have a fever! Acting like you said, come on! Oh, he stole that shit! Kom igen då! Kom igen, Legolas! Vad gör du? Helvete! Nej, jag är besviken på dig. Vi hade något fint tillsammans från början, men nej. Nej. Nej, Legolas. Kör vi igen. Vi smeker han lätt genom manen. Ge han en morot, helt enkelt. Och en liten sockerbit. Och så stegrar vi iväg. Nu. Nu är han på bättre humör. Titta här nu när vi kör första hindret. Kom, den klarar vi inte. Det fattar till och med jag, Legolas. Det är du och jag och Skorpan. Så är det. Kör vi. Det här klarar vi. Kom igen då. Hoppa! Yeah! Så ska det se ut, Legolas. Sätt oss ner fram. Framåt stupa sidläge. Nej, gör vi inte. Men vi är redo, vi har sabeln uppe. Kom igen då! Yeah! Nu kör vi, ett och två.
We have taken objective Alpha. Nej, jag dricker mig ingen sprit. Vi är nykterister. Och så kör vi vänstersväng. Han glider fint i kurvan, han slidar lite, han kör på högen. Okej, vi börjar scanna av fienden, jag känner av han. Han är här borta alltså. Han är här. Här någonstans. Vad är han? Oj. Kom igen då! Yeah. Det är så vi hoppar, Legolas. Nej! Helvete, han ligger där, stod en till där inne. Sitter där mellan skinkorna och... Vet inte vad han gör alltså. Fan, Legolas är alltid ledig! Kör vi Legolas! Vänta. Så, gör det lugnt pojken. Här har du morroten. Här har du sockerbiten. Känns det bra? Känns det bra, Legolas? Picka dollen på bröstet. Kör vi! Jobbigt det här. Jobbigt att vara fältryttare. Oj, där har vi han. Bröderna Wright. Gör som de vill, vet du. Ja, kom igen då! Så ja. Känner mig en gång alltså vad läget är om man hugger av. Ska fan. Nej, får inte hugga av huvudet på hästen alltså. Så ja, Legolas. Kom igen. Lugn och fin. Kom igen. Oj. Och så vänder vi in. Vi vänder in på hopp. Kom igen då. Så ja. Kom igen. Fan, har vi dem? Nej! Vi kan göra det! Kom igen då! Yeah! Men bitch! Tåg, fan, döda mig! Ja... Nej... Legolas... Du är inte ledig.